God morgon och välkomna till finaldagen i World Cup i bandy, Göransson Arena, Sandviken är som vanligt adressen. Vi laddar för semifinal nummer ett mellan lite överraskande Hammarby mot Genisei. Misha Svesnikov sitter vid min sida och ska hjälpa både de svenska och ryska tittarna med analyser och kommentarer som vanligt. Ska vi kika lite grann hur det såg ut igår kväll i kvartsfinalerna. Hammarby vidare till semi via 4-2 mot Edsbyn. Genisei krossade Baikal 11-1. Cyclo Broberg 4-3 och Neftjanik, ryska mästarna, vann över Uralski Trubnik 4-0. Det betyder alltså Hammarby, Genisei alldeles strax och 11.30 Saik Neftjanik. Kikar vi på de bägge lagen då. Börjar med Hammarby. I mål landslagsmålvakten Patrik Hedberg. 3 Fredrik Rubin. 7 Jesper Jonsson. 11 David Pizzoni Elving. 16 Felix Nyman. 17 Robin Sundin. 20 David Brodén, 24 Kalle Spjut, 33 Karl-Johan Rutqvist, kapten. 39 Ivan Lebedev, 40 Adam Gilliam, 45 Kristoffer Fagerström, 55 Robert Rimgård, 63 Tom Nyström och 71 Kasper Milerud. Reservmålvakt Mikael Svensson. Coach Misha Paskin som tyvärr får meddela att 91 inte kommer till spel. Ilja Gratchev skadad. Genisei ställer upp enligt följande. Ja, nummer 1 Roman Chernych, 7 Sergej Lamanov, 9 Viktor Chernyshev, 10 Vadim Chernov, 15 Alan Jusoev, 24 lagkaptenen Jurij Vekulin, 33 Andrei Prokopjev, 37 Vyacheslav Davenko, 49 Ilya Lopatin, 55 Mikhail Prokopjev, 80 Almaz Mirgazov, 91 Artem Akhmedzianov, 92 Dmitry Makarov, 99 Alexander Bazderev och nummer 12 Pavel Plechivtsev. Reservmålvakt nummer 30 Vyacheslav Lisak och tränaren är Ivan Maximov. Visst är det så. Och domare Jonas Kandell som får 2 ryska. Ja, i form av Nikita Juklev. Och Denis Pronin. Med sig alltså. Ja, hur ska det här gå då? Ja, det är väl jättespännande, så är det. Så som Hammarby agerade igår mot Edsbyn, det blir ganska svårt att knäcka för Genisei. Och Genisei kom igång på riktigt igår mot Baikal, men samtidigt så slutade Baikal spela efter 0-3 målet. Så de här siffrorna är väl kanske lite för stora egentligen. Men de var bra igår, Genisei. Ingen snack om den saken. Ja, det var väldigt vad det stack iväg. Du. Mm. Desto jämnare, tätare mellan Hammarby och Edsbyn. 4-2 till slut. Det var väldigt imponerad av Hammarby. Jag kan säga så här. Det var det som var kul med den matchen. Att båda lagen var riktigt bra. Och det var förmodligen den bästa matchen i turneringen hittills, måste jag säga, i mina ögon. Det var jättekul att beskåda farten, prestationer. Det var tätt. Det var tillräckligt hårt. Det var målvaktsräddningar till höger och vänster. Ja, den innehöll allt. Och jag tyckte... Ja, det sjuka var ju också timeouten som Edsbyn tar. Den förändringen som laget får, det är det bästa jag har sett på jättelänge. Ja, och det var så lägligt också att ta timeouten, för att Hammarby, ja, men de hade ju allt fram till den.
Och det var coolt att Espens tränare Thomas Liv, han ser ju att det är någonting som måste göras. Liksom det får inte fortsätta så där. Nej, då får vi se ett helt nytt Espen efter den. Det kan vara viktigt med en timeout ibland. Då är vi igång då. Semifinal nummer 1 World Cup Hammarby Jenisej, som börjar med en långboll som blir för lång. Patrik Hedberg får kasta in. Hur i all sin dag ska Hammarby bete sig då, taktiskt för att greja det här att ta sig till World Cup-final? Det är ju lite halvklyschigt, men det är just de här omställningarna som ni ser väldigt duktiga på. Det är väl de man måste minimera och tappa boll på fel ställe. Som där till exempel. Ja. Lomanov. In framför mål. Och så går bollen genom straffområdet. Ett långt skott som går någon meter utanför Hedbergs högra stolpe. Ilja Grashev skadad, vad betyder det? Ja, man var ju duktig mot Edsbyn, han kom ju till många avslut, ja, man tog för sig ordentligt såklart. Sen är det inte så många Hammarbyare förstås, så att, jag tror inte att de ersatte Ilja med någon heller. Liksom. Så det är klart, det blir ett avbräck. Det är en färg på bänken också, så att, får vi se vad det innebär. Ja. Adam Kilian upp på högerkanten. Jesper Jonsson försöker hitta Kristoffer Fagerström, som ju var i Ryssland förra säsongen och blev rysk mästare med Neftjanik tillsammans med Erik Sävström i SAIK. Bägge har imponerat stort i sina lag när de kommer tillbaka nu efter Erik har varit borta i 2 år och Kristoffer i 1 år. Erik Pettersson drar till. Tar via Hammarby försvarare till matchens första hörna. Från höger. Erik som fick göra 2 mål igår mot Baikal i kvartsfinalen. Allra värst. Sergej Lomanov junior. 3 mål, 2 assist. Kommer hörna in och slut. Skott i mål! Den sitter. Den satt rejält den där. Ja. Kanon inledning av Jenisej i form av 1-0 mål efter bara 2:30. Bikulin. Lagkaptenen drar till. Drömöppning för ryssarna. 1-0. 3 minuter skriver vi. Ja, den satt den där. Uttagbart. Får se om Hammarby kan replikera. Добрый день, мы говорим нашим зрителям в России, да и вообще всем, кто понимает русский язык, кто понимает меня. Мы наблюдаем за матчем Кубка мира Сандвикини. Это полуфинал между Енисеем из Красноярска и стокгольмским клубом Хаммарби. Вот, только что буквально Енисей забил гол с углового, 1-0. Повели. После 3 минуты сыграли эта команда. Что сказать об этой игре? Какие у нас ожидания? Дело в том, что вчера Хаммарби, на мой взгляд, провел, наверное, одну из лучших игр своих на этом турнире. Да вообще, наверное, была лучшая игра по содержанию этого турнира в четвертьфинале с Эдсбином. Очень принципиальная была игра на высоких скоростях, с множеством моментов голевых, с множеством хороших сейвов со стороны вратарей. То есть игра очень хорошо смотрелась, и по мнению многих специалистов, на самом деле является лучшей, по крайней мере, до этого момента. Что касается Енисея, Енисей просто вчера разбегался и всем показал, на что они способны. То есть все этого ждали, я думаю, в групповом турнире что-то не получалось, а вчера уже просто все вопросы сняли о том, просто напомнили всем, что такое Енисей. И продолжает все еще напоминать, что Енисей это все-таки очень серьезный соперник. 2-0, Алмаз Миргазов. Миргазов ökar på 2-0, vilken inledning för
Jenisej efter bara 5 minuters spel. Tungt för Hammarby naturligtvis. Ja, tyngre än så här väl, blir det väl inte. 0-2 efter knappt 5 minuter. Ja. Och rasande effektiva. Jenisej. Hörna och friläget här. Plus att Mirgasov som gjorde målet här, landslagsmannen, hade en bra möjlighet. När du analyserar för våra ryska tittare. Fagerström då, vad kan han hitta på? Ja, en sån här öppning vill inte Hammarby ha naturligtvis. 2-0 efter 5 minuters spel då. Lomanov jagar på högersidan. Milerud. Fagerström. Robin Sundin. Får med sig en vänsterhörna. Snabb reducering nu då, så är det matchen. Видно было, как Алмаз отработал практически до лицевой линии, хотя, казалось бы, нападающий, но это говорит о том, что команда, естественно, настроена по-другому не может быть в матчах такого уровня. Лагварнинг för Jenisej, som var lite för heta på gröten så här på söndagsmorgonen. Tidigt rus ut på hörnan. Visar att man är på hugget i alla fall. Att vill ta sig till finalen naturligtvis. Och så Pizzoni Elving med sitt patenterade dragskott som inte letar sig fram. Hammarby behåller bollen. Rimgård. Offside. En av bröderna Prokopjev i en framstöt på högersidan. Frislag. Jenisej. Du sa ju, irad i Sandvikens AIK. Det blev bara 1 år förra säsongen. Essay tog sig till SM-semifinal ut i femte avgörande mot svenska mästarna Edsbyn. De åkte ut igår mot just Hammarby. Då såg jag. Tycker de har boll mycket. Vikulin. 1-0 målskytte. Lyra. Då är Tjernyshev klart offside. Kristoffer Fagerström. Som så många klubbar var ute efter till den här säsongen. Han är i Bayern. Zoni Elving. Fagerström. Ut på höger sida. Brodén in mot straffområdet. Och sport av Jenisej försvaret. Erik Pettersson spelar bakåt. Kommer en lyra på höger sidan. Oj. Som Pizzoni i sista stund skedde ut. Verkar som de kör en hel del
lyft. Ja, de flippar en hel del, ja. Det stämmer. Men det är bra att blanda in det i sitt spel. De inte bara kör efter isen. För det är ju svårt för motståndarna att läsa av anfallsvägar. Men det, variation är alltid bra. I slag, Hammarby. Jag har en intressant spelare, Lebedev, från Tillberga. Lebedev kom ju precis från Tillberga det året. Sodi Elving. Lomanov, junior. Tillbaka efter ett år i Vänersborg. Hopplag. Det är en utvisning här. David Pizzone, som det ser ut. Jaha. Vi får någon repris på det där. Удаление в команде Хаммарби это Давид Пиццони. Мне показалось, что за атаку игрока, который... Сейчас посмотрим повтор. А нет, это уже другой момент. А это что-то, что происходит utanför. Сейчас диктора по стадиону что объявляет. За что он был удален на 6 минут. Utvisning vilket som helst, 6 minuter är det ju World Cup där vi spelar 2x30. Ganska tuff tackling av Dusojev. Och Kasper Milerud som är uppe snabbt igen. Det var väl inte vad Hammarby behövde direkt. 0-2 underläge. Ja, det är många saker de inte behövde här i inledningsvis. Utvisningar och baklängesmål. Och Gratchev-skadan. Och Gratchev-skadan på det. Brodén. Sen boll ner till Tjernik, landslagskeepern. Nytt spelat av Fagerström. Lebedev försöker hitta Kristoffer. Han åker på djupet. Lite för brant. Dusojev. Erik Pettersson. Dusojev. De här kan varann sen förra året i SAIK. Хорошо они себя комбинируют. Видно, что ребята в порядке физически, что ноги свежие, помогают друг другу. Поэтому, конечно, очень вариантов много у того, кто владеет мячом. Так, мама бюро. Ин. Утробиен. Сом. Дратил. Мэ. Эм. Бэкен. Гильян, это. Ja, Адам Гильян. Гильян, precis. Trots en man mindre så är alltså Hammarby uppe och reducerar. Till 1-2 efter snart 15 minuters spel. Och det var vad Hammarby behövde. Vi pratade om vad de inte behövde med baklängesmål och utvisningar. Adam Gillian. VM-hjälten. 1-2. Vi
Efter 11 minuters spel åkte han ut. Pizzoni Elving, nu har gått 15. Det är ett par minuter kvar på utvisningen. Men starkt av Hammarby att komma tillbaka. Trots en man på utvisningsbänken. Lomanov. Bra räddning, Patrik Hedberg, när Dosojev drar till vänsterhörna. Genisej visar varför han är en av de som aspirerar på en ordinarie målvaktspost i landslaget. Eftersom nu vår vän Bergvall inte ska spela någon mer i landslaget. Däremot fortsätter han ju minst ett år till i Västerås sportklubb, och det kan ju behövas. Västerås mesta mästarna och regerande World Cup-mästare ut redan i gruppspelet. Utvisning på Lomman och fasthållning. Mm. Här finns det möjlighet för Kiljam att kvittera. Här också ett tack bredvid Hammarby i как результат на первых удаления Сергея за задержку. Во-вторых, были близки к успеху. Видно, что их вдохновил гол. Нас ждет, я думаю, интересная игра. Då är ju Pizzoni Elving snart inne, så att Hammarby får lira med en man mindre några minuter. 17 minuter. 1-2. Hammarby ger med sig SM semifinal 1. World Cup bandy. Och det var väl inte vad Genesej behövde? Ja. Precis, om vi ska vara lite kloka, va? Vilka som behöver vad. Men Hammarby har ju tagit över det efter ett mardrömstarten efter 5 minuter. Gilliam. Är du överraskad att de har kommit så långt, Hammarby? Nej, inte. Definitivt inte. Men de har ju många bra spelare. Ja, det var bara tidsfråga. Här har vi en, va? Fagerström. Ja, just. Det var bara tidsfråga när de skulle få ihop det. Och det skedde nu under World Cup. Två pass bara på stor plan enligt Stefan Karlsson. Sportchefen och assisterande tränare i år. Tränare tillsammans med Mischa Paskin. Du menar han två pass inför den här turneringen efter svenska cupen, eller? Nej, totalt. Ja, men det låter väldigt lite, men så är det. Spelar han på rink i den svenska cupen, menar han då? Nej, han menar träningspass, alltså. Ja, träningspass. Ja, det skulle ha sett ut. Men det ser inte så ut i alla fall. De flyger fram, de har jättebra fart. Så pass rutinerade, duktiga lirare i Hammarby. De har en mycket intressant uppställning i år. 2009 vann de World Cup. Så man kan ta sig till final. Här kommer Hammarby igen då. Sundin. Avbrytning. Pizzoni Elving som är inne igen efter utvisningen. Du såg ju. Han har ett bra skott. Stupa på. Väl samlade Hammarby försvaret. Milerud får inte en speciellt rolig passning. Kallas för kompispassning.
kommer Mirgasov. En av många duktiga genus att hålla ögonen på för Hammarby. Prokopjev. Två bröder förresten är med. Ja, de är bröder. Vi hade ju två bröder i Sandviken förra året för övrigt. Linus och Rasmus Forslund. Rasmus som är kvar, men Linus spelar numera för Broberg. Gillian. Vänder du? Gillian igen. Robin Sundin. David Brodén. Jesper Jonsson. Här har vi 2-2. Vilket fint mål utav Hammarby, Kalle Spjut. Helt logiskt mål. De har ju tagit över totalt och så fräcka när de ska anfalla. De väntar på rätt läge. Det kommer spelare med bra fart och fyller på. Nej, snyggt. Titta, balansera på linjen, Kalle Spjut. Det var lite logiskt, gåsvivet Hammarby, för det måste passa in i minut 5, наверное, полностью перехватили инициативу. Большими силами идут в атаку, подготавливают атаку, ну как шведы это обычно делают, но на очень хороших скоростях тоже. То есть довольно-таки логичный гол. Kalle Spjut, ja, en riktig sån här gammal Kurre Hamrin räd som han gjorde i fotbolls-VM 1958 mot Västtyskland, dåvarande Västtyskland. Och serverade bollen på silverfat, eller vad ska jag säga, kan bli guldfat om de tar sig till finalen. Kasper Milerud, målskytt efter 22 minuters spel. 2-2. Hammarby har kommer tillbaka och det betyder ju alltså att Sergej Lomanov junior kommer in efter utvisningen. Starkt att komma tillbaks efter den här tråkiga inledningen för Bayern. Ja, det är det som är så kul att se med de här storlagen i Sverige framförallt. Att man är, även om man ligger med ett par tre mål så fortsätter man. Det är lika med Jesper. Man tydligt ser att nej, vi kör på, vi gör bort, sen får man ju se hur långt det räcker. Vänsterhörna. Inte letas in. I Ryssland kan det ofta hända så om laget ligger under, som på tal om Jänis, så ofta blir mycket låman av han vill ju förändra situationen på egen hand. Men det, ja, det är ju... fungerar ibland, men det blir ganska lättläst. Jag tror att lagen trivs till och med när Sergej börjar köra lite för ensam. Kan det bli så, tror du? Nej, inte just nu, men han har genit sig underläge och det står kanske 10-15 minuter kvar. Då kan vi få se mycket om nummer 7. Sen hur mycket han kommer att uträtta, det, nej, jag tror inte att det blir särskilt farligt. Moraliskt starkt i alla fall av Hammarby att komma tillbaka. Precis som han gjorde igår, underläge i kvarten mot Edsbyn. Det var ju Anders Svensson som höll laget kvar i första halvlek för Edsbyn innan Hammarby gick ifrån. Ja, det var bra han var igår, Svensson. Igen så här sjukt imponerande vad han håller på med. Vilka räddningar. Man blir bara bättre och bättre som målvakt till igen. Ja, man tycker att det är kul förfarande. Det är egentligen det som är, jag kan säga själv, när man kommer upp i en viss ålder. Det där med fysiken, det är ju så länge kroppen är frisk, inga skador. Det är, just att orka är inga problem egentligen. Det är ju mer att den där glöden och inspirationen som den blir lite
glesare emellan de här matcherna när det känns att det är kul. Kalix borta. Kalix borta eller Haparanda Torneå på nyårsafton. Då är det lite... Då gäller det att vara motiverad. Ja, precis. Då behöver man inte vara gammal för jag tycker att det är ganska tråkigt. Och lite konstigt inte minst att man lägger en match just på nyårsafton. Ja, får se om det blir något firande för Hammarby som har kommit i kapp efter 0-2 underläge efter 5 minuter bara. 2-2 nu. Gilliam och Kasper Milerud, eftersom vi, även om vi ger nästan 75% av det målet till Kalle Spjut. Fagerström. Vilket klassförvärv som Hammarby har lyckats få. Kalle Spjut i en ganska trång situation som Genu sig får med sig. Här kommer han ju, Lomanov junior, stoppar den här gången. Så slarvigt uppspel när det fanns omställningsmöjlighet för Hammarby. Frislag, Genu sig. Nära en utvisning där också. I momentet före, efter sargen. Dusujev, urstark, men den här gången grejar Hammarby högeranfallet. Jesper Jonsson. Så nära den hittar Kasper Milerud. Målskytten till 2-2. Lomanov junior, här kommer han åkande. Går han tillbaks bollen och så är Hedberg med en skridskoparad. Vänsterhörna, Genisej. 27 minuter, 2-2, Hammarby, Genisej. SM-semifinal nummer 1. Vem ska ta sig till World Cup-final? Hammarby eller Genisej? Erik Pettersson drar till. Если я в начале игры сказал, что Енисей хорошо атакует, много есть альтернатив у человека, владеющего мячом, то это немножко они потеряли. Вот сейчас, после того, как Камарби сравняли счет, то есть пытаются атаковать довольно-таки маленькими силами, то есть 1-2 человека максимум. Неужели Сергей удален опять? Да, опять Ломанов удален. Это у него... Я путаю. Mm. Visst, han varit utvisad förut? Ja? Stämmer. Har jag rätt? Eller har jag drömt? Ja, det beror på hur du har haft din natt. Mardrömmar om Lomanov. Ja, visst. Mycket riktigt. Да. Du brukar sällan ha fel, Mischa. Это второе уже удаление у Сергея. Я должен был посмотреть в наших записях и на самом деле не ошибался. Так что нужно быть аккуратнее будет. Сергей Ломанов, юниорс, andra utvisning. På finska Kaksi. Och på ryska? Два. Второе. Два. Är vi inne i den sista spelminuten av den ordinarie matchtiden. Första halvlek 2-2. Hammarby Genisej. Смотрите, как Hammarby, они всей командой на своей половине поля довольно-таки собрано, дисциплинировано. И, конечно, здесь по одному, по два человека, ну, тяжело будет атаковать и сходу. Конечно, когда контратака, то можно пробовать, но когда вся команда у соперника перед тобой, тут нужно уже, конечно, искать другие пути. Я думаю, что нужно опять же разнообразить игру немножко верховыми.
может быть, не с первого темпа идти в атаку. Ну и, конечно, добавить движение. Тут от этого никуда не уйдешь. Если вот в таком полутемпе, ну, это Хамар, блин, тяжело их будет обыграть. 2-2 har vi i den första SM-semifinalen. Hammarby Jenisej i en match där Jenisej tog ledningen snabbt. Vikulin Mirgasov efter bara 5 minuter. Hammarby visade stark lagmoral, kom tillbaks 1-2. Adam Gilliam 2-2. Kalle Spjut dribblade efter sidlin eller lämna mållinjen och efter driver ut. Jag tycker Hammarby efter 1-2 mål, det är de som stoppar.
Välkomna tillbaka till den andra halvleken i den första SM-semifinalen i Göransson Arena. Hammarby, Jenny säger det, så jämnt som det kan bli. 2-2 efter det att Jenny säger gått ifrån snabbt i den första halvleken vid Kulin Mirgaso. Hammarby kommer igen. Adam Gilliam och Kasper Miderud har sett till att det är 2-2 efter första halvlek. Och på utvisningsbänken Sergej Lomanov junior, ytterligare en ungefär 4 minuter. Hans andra utvisning lever lite farligt. Ja, mycket farligt. Storstjärna. Och jag menar, Hammarby är väl medvetna om det också. Så att det, han måste se upp för slag och hakningar och sådana grejer. Och tala om att Hammarby kom igen, jag kan säga mer att de tog över fullständigt efter 1-2 målen. Ja, starkt gjort. Visar styrka mentalt i laget. Det blir mycket intressant att se den här andra halvleken. Hammarby kan fortsätta att spela så här bra. Ja, gjorde de bra tycker du under första halvlek? Hammarby? Ja. De gjorde inget dåligt. Jag menar, det var ju, när de hamnade under läge med 2-0, det var ju två situationer egentligen. Det var inte så att Jenny förde spelet. Det var ju en hörna som satt rätt bra i krysset där. Och sen var det Mirgaza på egen hand. Men jag menar, matchen hann ju aldrig komma igång på riktigt. Liksom. Men sen fortsatte Hammarby bara. De åker skridskor, hjälper varandra, förbereder sina anfall ordentligt när man behöver gå till kontring, då gör de det också. Så att, nej, bra. Rakt igenom. Just att det är nästan de som står för tempo, det är det som är konstigt tycker jag. Ja, Jönes är inte imponerad så riktigt under turneringen. Blixtrade till igår mot Baikal, men det var kanske till och med mycket tack vare Baikal också. Att de slutade ju spela och då var det inte så svårt att göra de här 10-11 mål. Ja, 11-1. Huvudligen. Man har ju inte sett den där maskinen på riktigt än idag, Jönes i. Stundvis igår. Robin Sundin. Второй тайм мы начали. До интереснейшего полуфинала. Сергей Ломанов удален все еще. Пару-тройку минут ему осталось на скамейке оштрафованных отсидеть. Это его второе удаление. Замечу. То есть ни в коем случае нельзя ему удаляться еще раз. По поводу самой игры, то есть после того, как Хаммарби забила первый гол, то есть 1-2 стал, то есть они перехватили полностью инициативу. К сожалению, для Енисея. Атакуют большими силами, разнообразно атакуют, готовят свои атаки. То есть Енисею было о чем поговорить в перерыве. Главой Енисей.
Mirgasov på utflykt skapar en vänsterhörna efter 3 minuters spel av den andra halvleken för Jensei. Skott som går någon meter utanför vänstra stolpen. Erik Pettersson som har ju en bössa som heter Duga. Har vi sett under många år i Sandvikens AIK. Ja, det löste de bra. Han löste det mesta bra. Julian vill ha en hörna, förstår jag. Oh. Här kommer nästa utvisning. Dusujev. Удаление игрока Хамарга, ну здесь, конечно, Феликс Нюман, реал, höfttackling. Att han flyger efter isen. Одно дело он встретил в тело, это, конечно, по-игротски. Другое дело, что он сделал движение в сторону Алана, и это, конечно, очень опасно. Может закончиться травмой. Samtidigt kommer Lomanov junior in efter sin utvisning. Då är Hammarby ett man kort. Nu finns det lite mer öppningar för Jensei. Hopp, nu blir ett utvisning här också. Det var en rejäl. Oj, oj, oj. Jag hoppas att han klarar sig. Hockeytackling. Och när det blir Visarja, det är så farligt när man gör de sakerna. Mikhail Prokopjev, en av två bröder. Конечно, очень опасно сыграл Миша Прокопьев сейчас. Это около бортов такие вещи очень травмоопасны. Опять в равных составах будет команда играть. Накаляется обстановка на поле, однозначно. Blir lite hetare, va? Märks att det börjar gälla nu. Börjar närma sig. 6 minuter efter 6 minuter av andra halvlek. 6 minuter, alltså utvisning. För Prokopjev. Violent play, det låter det, du. Mm. Tufft, hårt spel. Kristoffer Fagerström. Det är 1-1 på utvisningsbänken just nu och 2-2 i matchen. Hur ska det här gå? Har du kristallkulan med dig? Nej, den är kvar på hotellet, tror jag. Oh. Bra försök. Du såg ju. Fördel, Jensei. Jonas Kandell, alltså dömer. Svensk domare. Bra räddning igen, Hedberg. Vilka mer ytor då? En gubevar på utvisningsbänken. Lomanov. Mirgasov. Lite tur för med sig bollen. Hörna, höger den här gången. Побольше, конечно, можно делать угловых, и не сею, что они сейчас и сделали, потому что большими силами обороняется Хамарби в районе своей штрафной площади. Тяжело туда залезть с мячом. Så krånglar Jensei till det istället för att dra på. Jesper Jonsson, vad kan han hitta på? Väntar in, han var helt ensam. Väntar in Kalle Spjut som drar till och så får Hammarby en höger hörna istället. Hammarby som har en hel del duktiga skyttar. 8 minuter har vi hunnit
av den andra halvleken. 2-2. Den första SM-semifinalen. Eller World Cup-finalen. Försökte se på samma variant som han gjorde igår. Hammarby. Den gick inte. Det verkar som de har läst på sin läxa igen i sig. Fredrik Rubin är inne på utvisningen för Felix Nyman och spelar back istället. Han har spelat back bland annat mot Stabäck från start. Det gäller att hålla alla spelarna igång under en turnering. Rimgård. De är mer rutinerade i Hammarby. I Bedjer. Jag har inte sett så mycket av honom idag. Sundin då, med en alldeles för lång boll. Lomanov. Mirgasov dribblar in i straffområdet. Målvaktens. William Sundin, Pizzoni Elving, Sundin, så blir det stopp för Jesper Jonsson som får med sig frislag. Står det läge lite nu? Lite ja. Avvaktande. Försiktigt. Mycket. Hammarby fulltaligt med Fagerström. Skjuter via röd-vita laget med strötter. Högerhörna på nytt för Bayern. Se om det direkt skott nu då, istället för en variant som blev misslyckad förra gången. Skott rakt i ruset. Så täcker Chernov förtjänstfullt för ryssarna. Som får frislag efter hörnan. Här får inte till det riktigt på hörnorna. Lomanov. Ensam mot åtta. En har sin hjälpe. Han vill ha hörna, men det vill inte domarna med Kandell i spetsen. Lebedev. Prova med en lyra som blir lite för kort. Ett milerud har du tänkt. Lomanov. Ut på högersidan. Och så får Jenisej en hörna. Det är så tätt det här så det kan nej, bli det är en frislag tror jag. Ja, frislag blev det ja. Och där satt den. Erik. Erik Pettersson. Ja. Yeah. Ger Jenisej på nytt ledningen efter 42 minuters spel. Kommer i härlig vänstervinkel. Erik som har ett bra skott gör sitt första i den här semifinalen. Erik Петерсон забивает 3-2, то есть уже он не первая игре показывает, насколько полезным он будет в этой команде в этом сезоне. В групповом турнире вообще можно сказать, что он один выглядел, выделялся из команды, то есть был посвежее других ребят. Смет ин i den högra stolpen för Patrik Hedberg.
Fagerström. Odén försöker skjuta. Wow. Oh, bra skott. Robin Sundin. Kjellnyck till en vänsterhörna. Lite överraskande. Rakt på väg rakt upp till högra krysset. Balanserat skott, men Raman, han var med han. Ja. Landslagskeeper. David Brodén har en läggare. Hoppande misslyckad hörna på nytt för Hammarby. Det var Pizzone som försökte med sitt... Ja, jag tror att det var inte meningen att han skulle komma åt bollen själv. Han skulle bara... Men av ett misstag så kom han åt bollen, så började han studsa och det blev... Det såg ut nästan som en variant, men ja, det var det nog inte. Det var en suverän variant. Ja. Gillian. Mamma, vi får börja om Brodén. Robin Sundin. Rimgård. Gänner sig högt, högt uppe för att skära av uppspelsmöjligheterna för Hammarby. Sundin. Boll mot Milerud som tas ganska hårt. Ingen åtgärd. Lomanov. Förslag på klubban, frislag, Jenny säger. För halva den andra halvleken blir att 3-2. För Jenny säger en jämntät match. Son Elving Lindgård. Pizzone. Erik Pettersson som alltså gav Genis i ledningen. 3-2. Ett välplacerat skott till Söjev. Ja, nu var det nära. Nu har bara spelat. Ja. Det är det jag tänker. Bakom när Hammarby hade ett bra omställningsläge. Nirgazov. Lomanov. Släpper till Nirgazov. Inspel. Tar på Hammarby-försvaret. Inslag. Jenisej. Långt ner på höger sidan. Hörna. Genesej. Пора уже Енисей угловой забить, потому что довольно-таки много угловых было в этом турнире. И не так
много забитых, то есть процент незабитых угловых довольно-таки высокий у команды. И не только у Енисея, вообще я считаю, что и угловые, и даже пенальти неудачно пробиваются на этом турнире. En variant som Hammarby i sista stund får en klubba på. Full fart då. Pizzoni drar till och så räddar Kjellnick. Kommer Jenisej istället via Lomanov. Som får slå bom i luften. Ja, det är inte, bra det är inte vanligt att se sånt här nu. Sergej som kommer mitt i skottsektorn. Nyslag, Hammarby. Необычно видеть Серегу, который не попадает по мячу в таком, из такой позиции. Så slarvar William fri bort det här fina frislagsläget till höger. Frislagsläge till höger. Frislagsläge till höger. Erik Pettersson. Frislagsläge till höger. Utanför. Här kommer Kasper Milerud. Vända om. Rodén, Robin Sundin. Håll fram som inte letar sig riktigt, riktigt hela vägen mot Kasper Milerud. Erik Pettersson. Erik Pettersson. Erik Pettersson. Tjernov. Erik Pettersson. Tjernov. Besoje. Erik Pettersson. Tjernov. Besoje. Erik Pettersson. Tjernov. Besoje. Utan frislag. Hammarby bryter. Tjernov. Och tappar bollen direkt. Utan frislag. Hammarby bryter. Tjernov. Och tappar bollen direkt. Omställningsläge. Omställningsläge. Andra tydligt spel med Jenisej av de 60. Andra tydligt tillägg med Jenisej av de 60. I knapp. Andra tredje tillägg med Jenisej av de 60. I knapp. Andra tredje tillägg med Jenisej av de 60. I knapp. Andra tredje tillägg med Jenisej av de 60. I knapp. Andra tredje tillägg med Jenisej av de 60. Islag, vem säger? William. Gå till Islag, vem säger? William, ingen snack. Gå till Islag, vem säger? William, ingen snack. Gå till Islag, vem säger? William, ingen snack. Bra brutet igen av Hammarby. Хорошо открывался сейчас Эрик Петерсон справа. Не увидели его партнера, к сожалению. Так хорошо открывался сейчас Эрик Петерсон справа. Не увидели его партнера. Вот Эрик. Хорошо открывался сейчас Эрик Петерсон справа. Не увидели его партнера. Вот Эрик.
Bra räddning Hedberg igen. Efter ett bra dribblingsnummer efter förlängda mållinjen så var Hedberg med på noterna. 4-2 där. Har det blivit tungt, tungt. Med Lomanov, Pettersson, Lomanov. Nu har han bra läge och så drar han till så räddar Hedberg. Oj. Och då är Erik Pettersson offside. Time out. Хорошая атака, но вратарь, конечно, великолепно сыграл. Суверен räddning. Сергей выехал на свою любимую позицию справа. Отлично пробил. Ну, вратарь что-то совершил неимоверное. Vilka var det som tog timeout? Är det Hammarby? Det var det säkert. Han är inte med och ser det. Men... Ja, vad ska de hitta på? Det är 4-5 minuter kvar bara att spela. Ja, vad ska de hitta på? Hammarby måste göra mål. Genesi ska försvara sin målbur. Samtidigt som man kan inte bara prata om att nu ska jag bara försvara, utan måste ju naturligtvis ha anfall i tankarna också. Ja, de måste ju satsa i alla fall. Mm. Så mycket är ju klart. Jag tror att när det gäller Genesi så blir det mycket. Nu de här sista minuterna så kommer man falla på egen hand ganska mycket. Den som har bollen kommer att 130. Kommer att köra till längd så tills det blir stopp. Gilliam inte helt överens med de ryska försvararna. Mm. Jag kan lugna ner temperamentet så han inte drar på sig en utvisning. Mm, blir hårt tagen. Kommer Lomanov i höger vinkel. Skjuter och får med sig en höger hörna. ...58 minuter.
höger hörna Jenny sig i 3-2 ledning i World Cup semifinalen, den första. Sen väntar Sandviken näst Järnvik. Variant som resulterar i 4-2 för Jenisej Mirgasov och då tror jag det är klart. Då är det klart. Ja. En bra variant. Med lite tur så var Mirgasov där och petade in den från nära håll. Gol забил Алмаз Мергазов, но я бы хотел отметить, конечно, опять же Сергея Ломанова, потому что когда игра не получается команды, как и в этом моменте он сделал угловой. И вообще можно сказать, что во втором тайме очень был заметен Серега. И как результат 4-2. Det var det jämnt hela vägen. Ломанов. Mirgasov, tvåmålsskytten, skjuter, Hedberg räddar. Känns som de är något starkare. Nej, men det är ganska konstigt med Jenisej. Det känns ungefär som att de måste leda med ett par mål för att slappna av och göra de sakerna som de visar nu. Istället för att liksom börja bestämma direkt liksom att, oj, nu. Måste ha lite handikapp för att kunna spela ut. Men här kommer Lomanov och gör 5-2. Jajamän. Utan pardon. Till slut så. 5-2. Ломанов junior. Сергей забивает пятый гол. Он, конечно, наиграл на этот гол. Молодец. Все-таки во многом заслуга его, что команда выходит в финал этого турнира. Можно и по-всякому рассуждать по этому поводу, но мы, которые давно уже знаем Сергея, которые играли с ним долго, которые наблюдают за игрой его, конечно, я думаю, что и так всем понятно, какого уровня игрок, но было бы интересно посмотреть, когда немножечко, может, кто-то другой берет на себя инициативу в таких моментах. Я понимаю, что ему это нравится делать. Он любит этим брать на себя инициативу, показывать дорогу другим. Но уже повторюсь, мы это уже столько лет это уже наблюдаем, что, может быть, ему уже тоже было бы приятно, что кто-нибудь другой взял на себя инициативу, он где-то подыграет. Но пока все то же самое. Mm, 5-2 alltså till Jenisej som väl programenligt enligt förhandstipsen tar sig ända fram till en World Cup-final. Ja, det är klart som sagt. Det finns ju kvaliteter här, det ser vi. Inte vilka kvaliteter som helst. En bra målvakt, ett tätt försvar och så är det fixstjärnor framåt som kan avgöra. Ломанов, Erik Pettersson, Mirgasov med flera. De flesta så kallade experter håller ju Jenisej för en stor favorit att ta hem World Cup. Det är ju så att det har varit 5 utav de 8 senaste åren i Göransson Arena har varit ryskt lag som har vunnit. Frislag Jenisej. Men det är onödigt, nu är matchen nästan slut så.